Hej och varmt välkomna till oss på Näringslivets producentansvar och ett webbinarium som handlar om producentansvaret för förpackningar med fokus på de höjda förpackningsavgifterna. Jag heter Mikael Edenqvist och guidar oss genom dagens presentation. Till vardags så ansvarar jag för försäljning och producentservice här på MPA. Först så vill jag tacka så mycket för förtroendet för att få vara er producentansvarsorganisation. Tillsammans med våra medarbetare på MPA och våra system så ger vi dig som företag tjänster som stödjer er i ert producentansvar. Som producentansvarsorganisation ansvarar vi för att bygga upp logistiken för att hämta materialet i kommunerna som de har samlat in hos invånarna och se till att det kommer till återvinning. Vi ansvarar för att samordna finansieringen för all insamling och all återvinning åt dig som producent. Och det gör vi genom att sätta en förpackningsavgift som motsvarar kostnaderna för insamlingen och återvinningen. Vidare ansvarar vi också för att rapportera en rad parametrar till Naturvårdsverket. Vi ansvarar som största producentansvarsorganisation också för att bygga ut ett rikstäckande system för inlämning av förpackningar för verksamheter. NPA ägs av branschorganisationerna DLF, Svensk dagligvaruhandel, Svensk handel, Sveriges bryggerier och Sprit- och vinleverantörsföreningen. Det är en stark grupp ägare som är vana att påverka och möjliggöra för er som medlemmar. Under webbinariet idag den 18/4 finns det möjlighet att ställa frågor här i chattfunktionen i Teams. Vi kommer inte hinna svara på de här frågorna idag, men vi sammanställer allt material och kommer att skicka ut det inom ett par veckor. Innan seminariet har det kommit in några frågor. Det handlar om definitionerna kring privat bruk och i det fallet vill vi hänvisa till Naturvårdsverkets hemsida som nu har en bättre beskrivning av privat bruk. Vi har också fått frågor om vad vi gör för att effektivisera vår verksamhet och det kommer jag tillbaka till lite senare i presentationen. Den 1 juli höjs förpackningsavgiften igen och kostnaderna kommer fortsätta öka de kommande åren. Vi delar in dagens webbinarium i 3 delar. Producentansvaret och de ökade kostnaderna. Principer för förpackningsavgifter och prognos för kostnadsutvecklingen framåt. Samt våra råd till dig som producent vad du kan göra för att påverka dina kostnader framåt. Producentansvaret är i grunden en lagstadgad skyldighet som bygger på polluter pays principle, det vill säga en tanke om att förorenaren betalar. Det här innebär att när ditt företag sätter en förpackning på den svenska marknaden har du som producent enligt lag ett finansiellt ansvar för att förpackningen samlas in och återvinns. Producentansvaret är grunden för insamlings- och återvinningssystemet för förpackningar i Sverige och syftar till att minska mängden avfall och säkerställa att det avfall som trots allt uppstår återvinns och används till nya produkter. Den nya förordningen ställer en rad krav som ska få ert företag att ta fram förpackningar som är mer resurssnåla, lättare att återvinna och är fria från miljöfarliga ämnen. Det är förstås utmanande. Som företag med producentansvar behöver man i praktiken minska mängden förpackningar, öka andelen förpackningar som kan återanvändas, öka andelen förpackningsmaterial som kan återvinnas, minska nedskräpningen. Och producenten ska också bekosta alla insamlingar och all återvinningskostnad för sina förpackningar. Förpackningsavgiften ökar rejält under 2024 som en direkt konsekvens av att förordningen ställer krav på att producenten från 1 januari ska ta alla insamlings- och återvinningskostnader. Det som sker först är att kostnaden ökar på grund av redan införd fastighetsnära insamling. Det är den kostnaden som tidigare legat på fastighetsägare och invånare som nu ska tas direkt av producenten. Men det är dock mer än 2/3 kvar av utbyggnaden av fastighetsnära insamling. Och eftersom den omfattande kostnadsposten kommer förpackningsavgifterna fortsätta öka de kommande åren.
Fastighetsnära insamling behövs för att öka insamling. Det kastas en hel del förpackningar i restavfallet, vilket leder till att mycket material inte ens får chansen att återvinnas. Det betyder att i Sverige så når vi idag inte återvinningsmålen. Vi vet av erfarenhet från kommuner som har infört fastighetsnära insamling fullt ut att utsorteringen ökar, framförallt för papper och plast. Och det kommer att bidra till att man ökar och når återvinningsmålen. Kravet på kommunerna är att etablera fastighetsnära insamling. Och det är nu bakgrunden till de starkt ökade kostnaderna. Förpackningsavgiften som gäller från den 1 januari i år sattes tidigt under 2023. Då var inte alla kostnader kända, vilket leder till att avgifterna behöver öka redan från den 1 juli i år. Nu går vi till den andra delen i webbinariet. Vi tittar på principer för hur förpackningsavgifter sätts och hur prognosen framåt ser ut. I grunden finns 2 huvudsakliga kostnadsområden som ligger till grund för förpackningsavgiften. Det är dels kostnader för insamlingen av hushållens förpackningar som kommunerna ansvarar för. Kostnaderna här styrs av en föreskrift om ersättning till kommunen för den insamling de gör och det system de bygger ut. Utvecklingen här pekar på betydligt högre kostnader i takt med att kommunen har ett ansvar att bygga ut den fastighetsnära insamlingen. En mindre rörlig del finns en tonersättning för insamlat material, men de flesta kostnaderna är fasta. Den andra delen utgörs av kostnader som bygger på producentens ansvar att hämta förpackningarna i kommunen och se till att de kommer till återvinning. Det är ansvaret som vi hjälper er att ta som producentansvarsorganisation. Vi upphandlar tjänster och våra val gör skillnad, både när det kommer till att samarbeta med rätt återvinnare som kan bidra till cirkulär återvinning, säkerställa god kvalitet och spårbarhet, och vi konkurrensutsätter logistiken genom upphandlingar för att få ett bra pris. Ser vi till förpackningsavgiften så går ett genomsnitt på 70-80% till att täcka kostnaden för den insamling hos invånarna som kommunerna utför. Resterande 20-30% används för att hämta materialet och återvinna det. Och det är en uppgift som vilar på oss som PRO. Så hur sätts då förpackningsavgiften? När vi på näringslivets producentansvar hjälper er som producenter att ta det finansiella ansvaret sätter vi en förpackningsavgift som utgår från respektive materials egen kostnad. Från insamling till återvinning. Avgiften ska också vara differentierad, vilket är lagstadgat nu. Och därför så finns det kriterier och olika avgifter för samma material för att skapa ett incitament för att marknadens producenter ska ta fram materialåtervinningsbara förpackningar i större utsträckning. Varje materialslag ska bära sina egna kostnader fullt ut. Vilket betyder att vi ser till att ingen korssubventionering sker mellan materialslagen. Alla anslutna producenter betalar samma avgiftsnivå hos näringslivets producentansvar för samma typ av förpackning, vilket betyder att det är lika för alla. Vår verksamhet den bedrivs non-for-profit och vi har ingen vinstutdelning. Vidare är vi öppna och transparenta med hur avgifterna sätts och vad som påverkar dem, som idag. Därför har vi all information på vår hemsida och även detta webbinarium. Mer detaljerad information om avgifterna som gäller nu samt de ökande avgifterna från 1 juli, de finner ni på vår hemsida. Och vi avser att alltid informera om nya avgifter i god tid och skyndsamt vid förändringar. Här visar vi ett exempel på avgiften och fördelningen för plastförpackning för privat bruk som är förenlig med materialåtervinning. Avgiften för den här artikeln är 11,80 kr kilot för andra halvåret
Och fördelningen för just den här artikeln blir 7,33 till kommunerna och 4,47 för att täcka kostnaden för återvinningen. För andra material kan den här fördelningen se annorlunda ut beroende på till exempel återvinningskostnader och marknadspriset på den återvunna råvaran. Det är alltså så att om slutprodukten har ett värde så påverkar det förpackningsavgiften positivt. Vi har nu pratat om kostnaderna och hur avgifterna sätts. Nu ska vi se på information som hör till prognosen för förpackningsavgiften framåt. Förpackningsavgiften som alltså ska täcka kostnaderna, de påverkas i störst utsträckning av dessa parametrar. Ersättningen till kommunerna för insamling och utbyggnad av fastighetsnära insamling är den största, tyngsta posten. Och krav på utbyggnadstakt för verksamhetsinsamling är också någonting som styrs och regleras av förordning och myndigheternas krav. Sen finns det andra saker som styrs av marknaden och återvinningsindustrin. Efterfrågan på återvunnet material, teknikutveckling kring sortering och återvinning, och här kan vi som producentansvarsorganisation påverka allra mest. Det som styrs av dig som producent är ju kanske främst dina kostnader. Materialåtervinningsbarheten på förpackningsmaterial som sätts på marknaden och volymen förpackningar som du sätter på marknaden ger en kostnad. Nu visar vi en prognos som ger oss en indikation om hur utvecklingen av förpackningsavgiften kan komma att se ut fram till 2029. Prognosen visar 5 scenarios och består av ett viktat medelvärde för förpackningsavgifterna utifrån kostnaderna för papper, plast, metall och glas för privat bruk. Det som i grunden skapar den branta kurvan för alla scenarios, det är kostnaden för fastighetsnära insamling som byggs ut. Och det vi ser framför oss är alltså kraftigt ökade avgifter de kommande åren som ser ut att plana ut runt 2027-2029. Varje scenario påverkas av olika mängd förpackningsvolym som sätts på marknaden tillsammans med utbyggnadstakten av fastighetsnära insamling. I det gula scenariot längst ner är kostnadsutvecklingen lägre för FNI parallellt med att förpackningsvolymen ökar. Fler förpackningar delar på en lägre andel fasta kostnader för insamling och återvinning. I det översta lila scenariot minskar förpackningsvolymerna parallellt med att kostnaderna är högre för fastighetsnära insamling. Och därmed får färre förpackningar dela på en högre kostnad. Idag följer vi det scenariot som ligger i mitten. Om förpackningsvolymen, implementeringstakten för kommunernas fastighetsnära insamling och kostnaderna utvecklas efter de uppgifter som vi som PRO har just nu och känner till, så kommer kostnaden att öka med cirka 96% utifrån dagens förpackningsavgifter fram till 2029 för att sedan plana ut. Och idag har vi gått igenom att etablering av fastighetsnära insamling är den största kostnadsdrivaren sett till förpackningsavgifterna. Vi har också sett att den största delen av kostnaderna till stor del också är fasta kostnader, inte minst för insamlingssystemet. Det finns en otydlighet kring hur hög etableringstakt kommunerna kommer att ha för FNI och hur etableringsgraden ser ut i varje kommun. Det vill säga om kommunerna inför fastighetsnära insamling successivt eller mera direkt. Så baserat på kraven som kommunerna har att införa fastighetsnära insamling så kan vi inte annat än förbereda oss på att förpackningsavgifterna ökar i paritet med de kraven. Vi bedömer därför idag att det mest troliga scenariot är att förpackningsavgifterna hamnar i ett spann som ligger strax över 96%. Slutsatsen är att en trolig ökning för förpackningsavgifterna fram till 2029 det ligger på mellan 96% och knappt 140% utifrån dagens nivå. Så vad är våra råd till dig förutom att budgetera för ökade kostnader? Finns det någonting man kan göra som producent?
Vårt bästa råd är att alla företag säkerställer en bra strategi för sin förpackningsutveckling. För ett företag finns alltid en strävan att effektivisera och hålla kostnaderna nere, så en tydlig strategi och bra målsättningar är en viktig grund även inom det här området. Ni behöver ta hänsyn till många faktorer när er produkt ska få en förpackning. Men i det arbetet nu ta högre ansvar för att minimera förpackningar och förpackningars komplexitet. Kanske se på om det går att minska förpackningsvolymen i den förpackningen man redan har. Och slutligen designa för materialåtervinning. En materialåtervinningsbar förpackning har en lägre förpackningsavgift. Och om du är intresserad av mer information hur förpackning kan förbättras, så kan vi hjälpa dig om du hör av dig till oss. Idag har vi pratat om vad som ligger bakom de kraftigt ökade avgifterna nu och framåt. Vi har också redogjort för vad som ligger till grund för förpackningsavgiften och hur avgiftsutvecklingen framåt bedöms just nu. Slutligen har vi delat med oss av det viktigaste övergripande tipset på vad du kan göra som producent. Och vi hoppas att vi har gjort er mer uppmärksamma på de ökade kostnaderna för producentansvaret och att ni är mer förberedda. Nu avslutar vi webbinariet och jag vill påminna om 3 saker. På vår hemsida och på vår kundportal finns det mer webbinarier, filmer och information. Glöm inte ställa dina frågor här i webbinariet innan du lägger på, så återkommer vi med svar inom ett par veckor. Och för er som kommer till Packpoint Nordic den 24 april i Stockholm, så får ni jättegärna besöka oss i vår monter så vi kan prata om redovisning och materialutveckling. Tack så mycket för att ni har tittat. På återseende.